Thank you.
Nu har jag spelat mot trampeorgel. Det är sån man hade förr i skolorna. Så bänkarna ut så här också. Ja. Så här såg det ut förr i tiden när man gick i skolan. Eller, ja, inte när jag gick utan när ni gick. Ja. Ni får det så bra. Hejdå.